Brotten mot lantbrukare och djuruppfödare från militanta djurrättsaktivister blir allt fler och grövre. Och det här visar en granskning av tidningen Göteborgs-Posten. Utanför Norrtälje bor den ekologiska mjölkbonden Annette med sin familj och 130 kossor. Jag är väldigt öppen och tycker att vi måste verkligen vara det. Men jag vet ju att det varje gång jag är på något offentligt eller att man säger så har man ju alltid en liten... Man vet att det kanske inte tas emot positivt av alla, de allra flesta. Men det finns ju en liten grupp som kanske inte reagerar positivt av att jag har djur hemma. Det slog ner som en krasch skulle jag vilja säga. Det var ju för 2 år sedan när jag hade skrivit inlägg på Facebook om djur som vi skulle skicka på slakt den dagen. Och gick på ett föräldramöte med sonen, kommer ut därifrån och hade 300 kommentarer på det här inlägget som var bara fyllda med hot och hat. Den här som var först fick jag, som jag reagerade starkt på, det var ju den här: snälla, kan inte du köra dina barn på slakt eller klarar du inte av att se dem dö? Hon ser väl det som att om jag nu kan skicka mina kor på slakt som jag älskar så kan jag ju lika gärna skicka mina barn på slakt. För jag älskar ju dem också. Det började ju egentligen för ett antal år sedan med mera aktioner mot slakterierna. Där man demonstrerade utanför slakterier. Man brände upp distributionsbilar och så. Men nu har det flyttat över väldigt mycket till att man trakasserar bönder. Det är mjölkbönder och det är grisbönder och det är kyckling och all form av djurproduktion. Vi ser ju att man har bränt ner laggårdar och klottrat slagord. Vi har fall där man har satt upp lappar över hela samhället med bilder på djurbönder och skrivit att det här är traktens största mördare. Det allra mest extrema fallet är när man grävde upp en gravsten och transporterade hem och ställde i trädgården och sa att så här kommer det gå för er också om ni inte slutar med er djurhållning. Men det allra vanligaste är egentligen att man demonstrerar och trakasserar, men också väldigt mycket trakasserier på sociala medier för djurbönder. Hon som hade skrivit "skjut henne bara", polisanmälde jag det inlägget. Och sen kontaktade jag henne på Messenger och skrev att jag vill bara tala om att jag har polisanmält dig. Och då skrev hon så här: det var absolut inte ett hot. Det var bara något jag tycker man skulle göra med sådana som mördar och plågar djur. Hur fick du det till ett mordhot? Det ska inte vara okej att kalla folk mördare eller djurplågare och sen bara gå vidare som att ingenting har hänt. För då har man ju gjort det till en normalitet att kalla oss för det. Och då är vi instoppade i ett fack där man kan behandla oss därefter. Man ringer 50 gånger på en natt kanske med anonyma samtal. Och bara för att störa och trakassera och hota. Och det är klart att får inte det någon konsekvens så flyttas gränsen upp till vad man är beredd att göra. Så det är väldigt viktigt att hålla rent från även de här småbrotten. Tidigare har det varit så att enskilda polismän på lokala kontor har suttit och utredit detta. Och vi har tyckt att man borde jobba mer regionalt och nationellt så att man på ett bättre sätt ser hela omfattningen och bilden av det. Men också att oberoende av var man är djurbonde så kan man känna polisens stöd. Jag upplever att det börjar bli lite smått desperat. Just det här vi utsätts för blir en form av lite psykisk terror, eller de tystar oss. Och det är så fruktansvärt tycker jag, för då har de ju fått oss dit de vill. Att de tystar en hel arbetskår som försörjer Sverige med mat liksom. Och de är inte små gulliga tonåringar bara som håller på med det här. Utan det är väldigt kriminella människor som är beredda att göra ganska mycket saker. Ja, välkommen hit Mats Bergström, du är polisområdeschef i Skaraborg och samordnare för den här typen av brottslighet i det området i alla fall. Men du har även koll på hur det ser ut nationellt. Hur många som Annette finns i Sverige idag som drabbas? Tyvärr är det så att det finns en hel del mörkertal, men det vi har när vi gått 2 år tillbaka i tiden så pratar vi om ungefär ett par 300 brott som anmäls. Men sen är det ju de här mörkertalen och det är ju det som jordbrukarna själva uttrycker att de anmäler inte. Så det är ju en del i våran utmaning.
Ja, varför anmäler de inte? Ja, det handlar väl egentligen om förtroende för polisen skulle jag gissa. Och det är ju egentligen den känslan som beskrivs ganska bra i det här reportaget. Att en känsla av maktlöshet. Och där, det är en av våra viktigaste delar. Att möta upp den oron och komma närmare de här personerna som utsatts för den här brottsligheten. Ja, Leif, alltså, du hörde Anette säga att smått desperat psykisk terror. Vad säger du om den där verkligheten? Det är en trist historia. Det här är ingen stor post i statistiken, men den har förvisso ett betydande mörktal. Och dels så bottnar väl det i att man kanske inte upplever ett fullständigt förtroende för rättsapparatens möjligheter att hjälpa en. Och sen så är det också så att man upplever en risk för att en anmälan kommer att leda till ytterligare hot. Va? Mm. Och den är tyvärr inte ogrundad. Och så det är en mycket trist situation. Och det kan ju vara mycket påtagligt. Det är alltid från skadegörelse till den här typen av elektroniskt förmedlade hot. De senare är ganska lättutredda, ska du veta. De här personerna, det är inga datasnillen, utan de kör på sina egna mobiler och datorer. De verkar knappast förstå själva. Nej, vad det är för någonting de lever i en, de har en annan världsbild skulle man kunna säga, man ska uttrycka sig vänligt.